Hans Carstensen heter jag. Jag coachar text, det är min grej. Nu ska jag coacha dig och framförallt leda in dig på vissa spår. Hoppas att det blir till nytta för dig. Men innan vi kör igång så ta och eh, prenumerera. Tryck på den röda knappen här nere. Det är jättebra. Och när jag säger att det är jättebra så menar jag det. Idag ska vi prata om opolitlig berättare. Naturligtvis, när någon berättar en berättelse, så tror vi på den. Vi tror när någon säger ”Jag mår bra, det här är en sann berättelse”. ”Jag växte upp med två mammor, det här utspelar sig i Nässjö.” Vi tror på det. Men tänk om ingenting av det är sant? Hur tänker du då? ”Jag mår bra, det här är en sann berättelse” Jag växte upp med två mammor. Det här utspelar sig i Nässjö. Och Som du märker, när vi inte tror på det så skapas det en liten spricka mellan läsaren och texten. Och det blir väldigt intressant. Det blir dramaturgi redan från början. Och vi anar att det här är på väg någonstans. Vi behöver nästan ingen information för att ana att det här kan inte sluta väl. Vanligtvis så brukar inte författare välja att jobba med opolitliga pro protagonister eller opolitlig berättare eller hur man nu vill formulera det. Möjligtvis så kan man jobba med en protagonist som inte känner sig själv så väl men under romanens gång så kommer hon till beslut, fattar hon beslut som är bra för henne och så inser hon vissa saker och så är hon en helare människa vid romanens slut. Men en opolitlig berättare där vet vi nästan ingenting. Nu finns det förstås olika grader av opolitliga berättare. Men som du kanske förstår så är en opolitlig berättare det är en, ett slags filter mellan läsaren och berättelsen. Det skapar en laddning redan från början. Det finns ju författare som är väldigt förtjusta i det här. Som till exempel Karin Fossum. Hennes roman Jonas Eckel är ett utmärkt exempel på det här. En opolitlig berättare som vi anar från början att ja, det här står nog inte rätt till. Och Gillian Flynn, till exempel, Gone Girl och många av hennes andra romaner, det är ju opolitliga berättare hela vägen där. Och vi anar att det här som de säger sig vara med om, eller det här som de säger sig ha varit med om en gång i tiden, det är nog inte helt sant. Den opolitliga berättaren spelar inte med öppna kort inför läsaren. Den opålitliga berättaren skapar en förskjutning i berättelsen. Det finns flera bottnar helt plötsligt. Och det lustiga är att när vi har med opolitliga berättare att göra så blir det mer realistiskt. Det blir mer vanligt. För människor som vi ser på stan, de känner vi ju inte heller. Ja, faktiskt är det så att de flesta människor här i världen känner vi inte. Nu har jag satt här och pladdrat och det är nog bäst för dig för att förstå det här är det nog bäst att pröva på att skriva utifrån en opolitlig berättare. Och det finns ju olika nivåer av opolitlighet. Man kan ju till exempel vara opolitlig inför de andra karaktärerna i romanen men vara pålitlig inför läsaren. Och en sådan karaktär ska du få skriva utifrån i övning 1. Det här är en protagonist som ljuger för andra i berättelsen, men är sann inför läsaren. Så skriv vidare på... Du kan lita på mig, sa jag till Zara. Det verkade faktiskt som om hon trodde på mig. Men det finns förstås andra grader också av opolitlighet. Du kan ju ha en protagonist som är sann inför de andra karaktärerna i berättelsen, men ljuger inför läsaren. Du kan ju ha en protagonist som ljuger både inför de andra karaktärerna och läsaren. Du kan ha en protagonist som, som delvis talar sanning för läsaren men ljuger helt för de andra i berättelsen. Som du ser finns det många möjligheter här. Och Du ska få testa en möjlighet i övning två. Här är vi att göra med en karaktär, en protagonist som är falsk gentemot de andra i berättelsen och inte spelar med helt öppna kort inför läsaren heller. Det här är alltså en protagonist som döljer något för läsaren och för de andra i berättelsen. Skriv vidare på... Vad har du i väskan? I väskan? Skulle jag sno något från ett museum? Hur kunde han beskylla mig för något liknande? Jag är ingen tjuv! Nu har du fått ett exempel på vad man kan göra med en opålitlig berättare. Nu är det bara att testa i ditt eget skrivande. Det viktiga när du har en sån här berättare eller protagonist är att läsaren någonstans får sanningen berättad för sig. Du behöver alltså ha någon form av sanningssägare som karaktär eller att du förser läsaren med rätt information också ibland. Vi kan ju inte bara Titta på ett landskap där det finns bakdörrar överallt och där vi vet varken till eller från. Ja, oftast är det ju bra om de andra karaktärerna i berättelsen då speglar den här protagonisten då och då. Lycka till med skrivandet nu! Och kom ihåg, det viktiga är att du tar ditt skrivande på allvar. Att du stänger av mobilen, att du stänger dörren att du inte låter någon i omvärlden störa dig när du skriver.